Startbilen rullar för start i lopp 3 om 5 minuter. Tredje lopp, bra inledare 4 Empire Grim. 4 Empire Grim har avgjort spetsstriden. Utifrån kommer 5 Perfect. 4 Empire Grim där framme. Följt av ett utelek, 3 Turn to Win. Vi har i andra spår 5 Perfect. Fram 11 Jack Dalton, sänds upp utvändigt om 4 Empire Grim. 500 meters passering, kilometertiden är 13,2. Ny ledare 11 Jack Dalton, sänds som tagit över 6 BBS Canessa på väg fram via spåren. Ryggledaren för 4 Empire Grim. Sen har vi det bakom ett utelek som följs av 3 Turn to Win. I andra spår 6 BBS Canessa, 5 Perfect. Där bakom 2 Wilde Frontline, 7 Simb Gagarin, 12 Triton Pride. 1000 meters passering med 11 Jack Dalton sens på en 14,6. Längre ner i fältet hittar vi också nummer 10 Evane Jean som är femma på innerspår, sexa på inner 9 Gutmans Joe. Sist i fältet 8 Elias Avant. Men en pigg 11 Jack Dalton sens som beger sig ut på sista bort i långsidan, skuggad av 4 Empire Grim. Luckar blivit ner till klungande bakom. Där de nu är på gång via tredje, bland annat då nummer 5 Perfect. Som är först fram via tredje spår, 6 BBS Canessa arbetas upp som tredje. En bra bit fram till tät duon 11 Jack Dalton sens och nummer 5-4 Empire Grim. Luckan ner till nummer 6 BBS Canessa. Vi har de här med 350 meter kvar. Allt jämt är fram 11 Jack Dalton sens. Snett på utsidan finns 4 Empire Grim. Kommer här vid upploppets början. Med nummer 11 Jack Dalton sens invändigt. Prova gör 4 Empire Grim. 4 Empire Grim går upp på utsidan om nummer 11 Jack Dalton sens. Som finns där invändigt i andra spår 4 Empire Grim. Som har ett litet övertag sista biten in mot mål. 4 Empire Grim. Diskvalificerad häst nummer 5 Bare Facts.